4209 ligger punkten 25 i det halvplan som beskriver olikheten. 2y minus 6x är därmed 4. Är större än 0. Kan vi väl titta. Så 2 multiplicerar med 5. Så därmed 6 multiplicerar med 2. Är därmed 4 är större än 0. Så är det 10 minus 12. Är därmed 4 är större än 12. Så 2 är större än 0. Större än 0. Förlåt, inte större än 12. Svaret är ja. Och motiveringen ser ni redan. Jag har gjort här redan motiveringen.